Det har ju varit mycket val sista tiden till EU och det franska val och det val hit och dit. Och vi i Bananbandet vill ju inte vara sämre. Vi har startat ett parti, Banandemokraterna. Och vi har då vissa hjärtefrågor. Det är då höja bananbidraget naturligtvis. Och kanske ta hand om skalbolagen. Vad tycker ni om det? Nåväl, om man nu ska ha ett parti så måste man ju ha en ledare, en president. Och vem är då naturligare i Banandemokraterna än Banane? Banane! Banane har vi då valt till president. Och nu kommer en klämd liten kampsång här. Banane får president. Yes, we want. Banane for president. Yes, we want. Yes, we want. Där ingen är fattig och ingen är rik.